Vi ska åka nu med SJ nattåg från Stockholm till Åre. Nu kliver vi ombord. Och som vanligt, då jag åker nattåg, är tåget försenat. Får se om jag blir 11 timmar sen, som då jag skulle till Kiruna. Är försenat. Vi återkommer med beräknad avgångstid. Observera. Tåget är spårändrat. Och nu är tåget ännu mer försenat. Och dessutom spårändrat. Från spår 10 till spår 12. SJ nattåg 70 mot Duved inkommer strax. Innan vi åker, ja då ska de vända på loket. Och efter en försening på 2 timmar och spårändring är det dags att kliva ombord på vagn 46 och kolla in kupén. God kväll allesammans och hjärtligt välkomna ombord ska ni vara till SJs nattåg nummer 71. Och för resan som ska av tidigt under morgonen så ber vi gärna ställa en liten väckarklocka på era mobiltelefoner så att ni inte missar att kliva av. Och med det sagt så önskar vi alla en riktigt trevlig och behaglig resa. Då kollar vi in första klasskupén. Och vi har en bäddsoffa med ett litet soffbord. Och så finns det våningssäng så 2 personer kan ligga och sova i kupén. Och så finns det ett fönster med gardin så jag kan kolla ut. I kupén hittar jag också stegen till våningssängen. Här hittar jag också lite galgar och en hatthylla. I kupén hittar jag också en spegel, lite extra nycklar, eluttag, klimatanläggning. Det är ju bra om det är för varmt eller för kallt. Och lite krokar och ett nät. I kupén finns det också en hopfällbar stol så man kan bjuda in en gäst till kupén. Och behöver jag slänga något? Ja, då finns det soppåsar i kupén. Och så kollar vi in toaletten. Vi har ett litet handfat med tvål. Här hittar vi också en spegel och ett duschdraperi. Och det innebär att det finns en dusch. Här hittar vi också lite vatten och pappersmuggar.
Det är bra om jag blir törstig. Självklart finns det också handdukar. Här hittar vi också en toalett och papperskorg. Innan jag ska sova måste jag bädda bäddsoffan. Men det är ganska lätt att göra det. Vi börjar med att vika upp soffbordet. Och sen tar vi bort kuddarna. Och sen viker jag upp soffan. Och så tar vi bort den här filten. Här under hittar vi filt och lakan. Ovanför varje säng hittar jag en sänglampa, USB-uttag, USB-C och en knapp om jag behöver hjälp av tågvärden så han vet att han ska komma till kupén. Att bädda våningssängen, ja, det är lite svårare. Vi börjar med att kolla så de här 2 piggarna sticker ut på varsin sida av sängen. Och sen ska vi ta tag i snöret och vrida i handtaget samtidigt och så drar vi den emot oss. Våningssängen ser lite annorlunda ut än nedre sängen. Vi har ett eget nät här så vi behöver inte dela med den undre gästen. Sen har vi också ett litet nät och det spänner vi fast som ett bilbälte. Det är ju så att inte trillar ut ifall det skulle skaka för mycket. Och här uppe hittar jag kuddarna. Jag har också egna USB-uttag och USB-C. Så det behöver inte heller dela. Jag har också en egen sänglampa. Trappan till våningssängen kopplar vi enkelt in i krokar som finns i våningssängen. Och nu är båda sängarna redo för läggdags. Sen kollar vi in korridoren. Och här finns det också lite speglar. Och en knapp om jag vill prata med tågvärden. Här hittar vi också hopfällbara stolar om man inte vill sitta i kupén. Och utanför varje dörr finns det också till en nät av någon anledning. Då har vi kollat in kupén och nu lämnar vi Stockholm med 2 timmars försening och åker till Åre. Och är dags för restaurangavdelningen. Har du ingen kupé? Ja, då hamnar du i sittsalongen. Här hittar vi vanliga stolar med en hopfällbar bricka. Här finns också eluttag och mugghållare. Det finns också en större grupp med 4 sittplatser och ett gemensamt bord. På SJ nattåg finns det också andra klasskupéer. De kan du boka både själv eller dela med andra gäster. Ombord finns det också väskförvaring. Och har du andra klasskupé eller sittsalongen, ja, då delar du toalett med andra gäster. Kanske inte så trevligt alla gånger. Sen finns det också en dusch som du delar med andra i vagnen. Men man duschar ju själv. Här hittar vi en spegel, en hårtork, lite handdukar
och en dusch med duschdörr. Ombord finns det också skidställ. Det är bra att ha på den här resan. Efter besöket i restaurangavdelningen är det dags att lägga sig. Då vi ses igen, då får vi se hur många minuter försenad vi är. Vi kanske kör kapp någon timme eller 2. Men nu säger jag godnatt. Och efter några timmar av meningslös nattsömn är det dags att gå upp. Och vi får se hur många minuter försenad vi är nu. Är vi över en timme sen, ja då får vi ersättning. Medveten om så är tåget försenat. Just nu är vi 51 minuter efter vår ordinarie tidtabell. 500 miles more to go. Then everything will be just like before. Like a rocket on this lonesome road, and so much love in store, and only 500 miles more. Och i år där blir avstigning till höger i färdriktningen. Då blir nästa år om några minuter. Och efter en försening på 55 minuter är jag framme i Åre. Och det innebär ingen ersättning. Men vi ska nu till Åre bageri och äta frukost. Och vill du handla, då gör du det på station Åre. På station Åre finns också biblioteket. Där kan du låna
den här boken. Och eftersom jag åkte min första klass ingår frukosten på Åre bageri. Och efter frukosten är det dags för skidbacken. Vi lever vårt
Det finns ett torg i Åre också. Åre torg. Och sen ska vi åka bergbana från torget till Östra platån. Och nu under vintern, då är det gratis. En jäkla massa påfund som kommer söderifrån. Det har vi upp i fjällen här fått lära oss av dem som kommer hit med leasingbil med skidor på sitt tak och kläder som ej funkar men som visar dålig smak. Varför åka skidor när man kan åka spark? Vad ska de upp i backen för när det finns banmark? Och när vi åker skoter och når till fjällets topp, varför har någon indisk jävel klättrat ända upp? Varför alla backar och varför alla spår? När ingen ifrån orten ändå på någon skidor står. Semester, ja, den sparar vi så vi kan jaga älg och kokar eget brännvin och dricker varje helg. Hotell och sånt det bygger de för rekreation, men ingen jävel frågar oss om vår situation. Att stå i köer på affären när man ska handla bärs, bakom ett gäng turister, ja det är en riktig pers. Varför åka skidor när man kan åka spark? Vad ska de upp i backen för när det finns planmark? Och när vi åker skoter och når till fjällets topp, varför har någon indisk jävel klättrat ända upp? Varför alla backar och varför alla spår? När ingen ifrån orten ändå på någon skidor står. Semester, ja, den sparar vi så vi kan jaga älg och kokar eget brännvin och dricker varje helg. Ja, livet har blivit underligt i våra svenska fjäll, med afterski och räkfrossa och plankstek varje kväll. Och ska man hitta sig en fru så är det sant och visst att den får ligga i så man blir nästan alkoholist. Varför åka skidor när man kan åka spark? Vad ska de upp i backen för när det finns banmark? Och när vi åker skoter och når till fjällets topp, varför har någon indisk jävel klättrat ända upp? Varför alla backar och varför alla spår? När ingen ifrån orten ändå på någon skidor står. Semester, ja, det sparar vi så vi kan jaga älg och kokar eget brännvin och dricker varje helg. Varför åka skidor när man kan åka spark? Vad ska de upp i backen för när det finns planmark? Och när vi åker skoter och når till fjällets topp, varför... Och uppe på Östra platån hittar vi Åre museum. Sen är Åre känd också för sina vandringsleder. Share of heartache. I have experienced a journey's ups and downs. Nu på vintern, då kanske du inte badar i Åresjön, utan du åker skoter. Här i Åre finns det också en park. Åre park.
Sen kan man alltid besöka kyrkan i Åre. Åre gamla kyrka. Och efter en dag i skidbackarna är det dags att checka in på hotellet Holiday Club. Du har checkat in och det är dags att kolla in rummet som är på våning 2. Då kollar vi in rummet. Och jag har en dubbelsäng. Ja, det är alltid skönt med dubbelsäng. Och så finns det en liten soffgrupp med bord. Och sitter en fåtölj med en fotpall och en tv-apparat. Det är bra om jag vill kolla på tv. Och vad har vi här för något? Jo, det är en balkong. Med 2 sittplatser och 2 bord. Och utsikten, ja, den är inte dålig. Den är över Åresjön. I sängen så har jag dubbla kuddar, filt och lakan. Och bredvid sängen finns en sänglampa, eluttag och en nattduksbord. Sen finns det ett litet skrivbord med stol. Här hittar jag också en spegel, lite kaffe och te. Och vad är det här för något? Det här är en spellåda som jag har förbokat. Då får jag lite Coca-Cola, Fanta, en kortlek, gott och blandat, Yatzy, lite chips och mössa. Sen finns också en byrålåda. Och på byrålådan hittar jag en badrock och tofflor som jag förbokat. Och inne i byrålådan där hittar jag extra sängkläder till bäddsoffan. I rummet finns det också ett kylskåp. Men det är tomt. Så det var ju bra att jag köpte spellådan. Här hittar jag också en papperskorg. I rummet hittar jag också lite galgar och en hatthylla. Sen finns det också en garderob. Här kan jag hänga av mig mina skor. Och det finns ett element, vilket är bra om det är snöigt. Och i den andra garderoben, där hittar jag ett strykjärn, lite tomma hyllor och ett säkerhetsskåp. Kan du knäcka koden? Här i hallen hittar jag också en spegel. Då kollar vi in toaletten. Ett ganska stort badrum har vi på det här hotellet. Vi har en toalett. Och så finns det ett jättestort handfat med en jättestor spegel. Här hittar jag lite tvål och en liten till sminkspegel. Självklart finns det också en hårtork här om jag behöver det. I badrummet hittar jag också lite glas. Det är bra eftersom jag köpte lite dricka. Här hittar jag också lite handdukar och en kapsylöppnare. Det var ju bra då jag köpte lite dricka. Och så finns det en papperskorg. Och självklart finns det en stor dusch med duschdörr. Här hittar vi också lite shampoo och tvål.
Och då har ni fått se hotellrummet. Och är dags att besöka äventyrsbadet. Och efter badupplevelsen, ja, då är det dags att lägga sig. Då vi ses igen, då är det morgon och frukost. Men vi säger godnatt. Ja, god morgon. Nu är det frukostdags.
Och efter frukosten är det dags att checka ut. Jag hoppas att du gillade filmen. Ge det tummar upp. Och prenumerera om du inte gör det. Klicka i klockan. Gillar du den här filmen? Kolla också in filmen om Jukkasjärvi. Det här är Alexander Williamson på YouTube.